hejsan! Hejsan och välkomna till ett helt avsnitt på vår kanal. Osterpack. Och idag ska vi ta Pokémon-kort och vilka de här är för något. Men jag tror att vi kommer få någon av de här. Jag tror att det var gigantiskt. Jag såg någon sån här och skrek så här. Ja, det är för att jag fick en VMAX. Okej, det är för det här Pokémon-kort. Och nu börjar vi. Säg hem här. Jag fick den här porten. Det är mycket det jag får här för. Du måste sitta ner och Jag hoppas att du får stå till den här videon. Wow! Den här påsen är ganska stor. Det är bättre som står till den här videon. Om ni vill så kan ni prenumerera. Men om ni prenumererar på vår kanal så kan vi ge mer videor. Om ni vill det. Det är väldigt vad svårt här. Wow! Okej. Okej, nu. 1, 2, 3, 4. Det var så jag gjorde. Nej. Alltså